välkommen till dagens tanke som kommer till er från Ekumeniakyrkorna i Örebro. Jag heter Magnus Kronberg och är pastor i Betelkyrkan. Jag växte upp i Kumla. Min pappa var pastor. Och första advent var alltid en väldigt speciell tid på många sätt. En av de mer speciella upplevelserna var att få höra sången Hosianna, Davids son. Min pappa hette ju David. Så varje år, kanske inte var varje år, men det kändes så. Varje år tittade kören på mig, Davids son, och sjöng Hosianna, Davids son. Och så skrattade man lite och tyckte att det var roligt. Och det var det säkert också. Men när jag började bli lite större så var det ganska pinsamt att vara utpekad som Davids son. Men annars så är adventstiden oerhört speciell, tror jag, för många av oss. Och kanske än mer speciell i år än någonsin. Hur ska det gå? Hur ska vi kunna få in den här stämningen och känslan av att det är advent? Kanske ska vi göra det genom att göra lite tvärt emot hur vi brukar. Vi brukar ju vara så väldigt rigorösa med att de här sakerna ska fram vid första advent. Och sen ska de här sakerna fram till Lucia. Och kvällen innan julafton, då får vi börja pynta för jul. Det verkar som att det är en annan trend på gång i år. Den här att gå, som det heter på pokerspråk, all in. Att ge allt och börja redan nu. Ta ut julen lite grann i förskott. Kanske är det vi behöver göra. Kanske är det vi behöver ta tag i, att gå all in i år. Så att det verkligen syns att det är jul. För några år sedan så hörde jag en god vän och kollega till mig som pratade om alla julstjärnorna som tändes på första advent. Alla ljusstakarna som lyste upp fönstren. Och så tänkte han, det är som en landningsbana. Det är som ljusen på en landningsbana som visar nu kommer världens frälsning och här tänder vi upp så att den ska se vart den ska landa. Kanske är det vi ska göra. Tända upp alla ljusen, ta fram alla prydnaderna, verkligen visa att världens frälsning är på väg. Den kommer genom ett litet barn. Så Hosianna, Davids son. Välsignad var du som kommer i Herrens namn. Jag vill önska dig en riktigt god och välsignad adventstid. Ta i nu och låt det få både kännas och synas att det är advent. Tack Gud. Att du lät dig födas in i den här världen. Att du bär oss. Och Herre, vi ber dig nu att vi mer än någonsin ska få syn på hur du kommer till oss. Hur du kommer med räddning och frälsning för vår värld och för våra liv. Beskydda oss och bevara oss i ditt namn, Herre. Amen. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred och sin frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.